Hej, det var Sed här. Äntligen måndag. Fy fan vad skönt. Och vet ni vad, då är det Big Brother. Nu är det när Julia i total panik när hon ställs mot sin fobi. Får se vad det är. Fy fan, jag har fobi för sånt här. Åh, Gud. Ah! Nej, Men vad är det som kryper? Jag såg inte. Vad hoppar? Kan vi få se? Vad är det? Och hjälp. Vad är det? Är det ormar? Alltså, varför ser jag inte vad det är? Vad i helsike är det? Jag ser inte. Vad är det? Tala om för mig vad det är. Nej, jag vill inte ha fler. Seriöst. Alltså, gör. Nej, nej. Alltså, nej, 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 nej! Det maskar, herregud. Jag hatar maskar, jag också. Alltså nej, jag går ut därifrån, jag skiter i det här. Fy fan vad äckligt. Där bort. Alltså jag skulle reagera samma som henne. Alltså fy fan för maskar. Fy fan. Uff. Åh, Gud. Ta bort. Gud. Nej, jag skedde det. Starkt jobbat ändå. Nej. Alltså, fy fan vad starkt gjort av henne. Alltså, hade det varit jag så hade jag också flippat och fått panik. Så starkt jobbat, tummen upp för dig, Julia. Det var måndagens film. Missa inte sedd reagerar. Ha en bra måndag. Tumma upp klippet.